Vem är jag? Och tänk om guden visste, vem är jag? En ovanligt onormal figur som är rastlös och älskar variation. Så brukar jag presentera mig. Jag har väl en älskling, eller har jag fler? Som jag inte vet riktigt. Har du en näsduk? Nej. Köp en näsduk. Jag jobbade på Pride 2004. Och på informationsmötet träffade jag Sahar. Hon skulle också jobba på Pride. Hon var med någon. Det var hennes assistent, men jag trodde det var hennes tjej, för de satt och pratade och skrattade ganska mycket och sådär. Så jag trodde att hon var liksom upptagen, så jag bara kikade på henne lite grann. Och sen så såg jag hennes, jag vet inte varför, jag fick en bild av att Sahara har stora bröst. Men det hade hon inte. Jag kan inte förklara exakt vad det var, det var bara att... Jag kan höra hennes skratt fortfarande i mitt öra. Hon var snygg. Hon var ganska högljudd. Men det är för att jag söker inte samma uppmärksamhet som hon gör. När vi går in i samma rum så kan det bli lite obekvämt för mig. Men generellt så tycker jag att det är inte alla människor som är så. Speciellt i den kulturen vi lever i idag. Så är det folk är väldigt försiktiga. Jag också. Att man skyltar inte med sig själv och man ska inte göra sig själv märkvärdig och man ska vara liksom lugn och lagom neutral hela tiden. Men Sahar är ju lite så här inte alls neutral. Och det tycker jag är skärmigt. Det är skärmigt för mig. Jag tycker att det är skönt att det finns människor som Sahar som kräver verkligen av samhället, av människor, av alla runt omkring, att man verkligen vänder sig och tänker, vad det nu man tänker. Nu tänkte jag så här, nice, det ska jag ragga på. Men det kanske någon som sitter och tänker, vad i helvete? Men det är fortfarande att man får i huvudet något och tänka, att man kanske minns har på något sätt. Jag vet inte hur människor, jag kanske har fel, jag vet inte. Jag älskar en människa, därför så tänker jag så. Men jag tror att någonstans så måste det finnas människor som kräver uppmärksamhet på samma sätt som Sahar gör. Nu tittar nu, det här är diskriminering. Alla gående tar hissen. Jag som sitter i permot måste vänta kvar. Helt sjukt. Ursäkta. Nu är det så här, jag måste egentligen, det finns ju rumtrappa. Men nu kommer jag köra på dig. Så antingen får du... Herregud. Alltså hur många av de här kan ta trappor? Helt sjukt. Det är bara rulltrappa, det är inte ens gå. Nu ska jag av. Nu får alla stiga av, alla stiga av. Jag ska ut, out. Jag är väldigt bestämd. Jag dominerar ganska mycket. Det måste man vara det, tror jag. Och jag har lärt mig att vara det. Så jag vet inte riktigt om det skulle vara något annorlunda, hur skulle mitt liv se ut. Men jag är väldigt glad att jag har den biten i mig. Om jag inte är så bestämd som jag är och har inte varit det, så skulle man väldigt lättare bli överkörd av samhället, av andra människor. Vilket som det blir det ändå. Tills nu som jag är, egentligen tycker jag att jag är maximalt bestämd och dominant. Men om jag skulle vara mindre så tror jag att det skulle vara väldigt tuffare och vidrigare liv i alla fall. Det var ganska tufft den perioden som jag har förstått. För att de visste inte det, men när jag föddes så började jag gråta ganska mycket. Det är det enda. Annars såg jag ut som andra barn.
Så till sist fick man veta ungefär kanske vi, jag vet inte, typ jag var tre år, jag vet inte riktigt vad jag hade för slags diagnos, men de hade sagt att jag kan inte, det här är typiska kliché, tyvärr är funkisbarn, man säger, den kommer inte leva länge och sådär. Hallå Chris, det går hit nu! Oh, oh! Att delta på lika villkor i det svenska samhället. Någonting som vi beklagligt nog fortfarande är mycket långt ifrån. Idag samlas vi för att vi ska ha otillgänglighet som en diskriminering inom lagen. För det räknas inte som att det ingår inte i diskrimineringslag. Jag är den här människan som människor har kunnat lägga in mig i olika fack, som utanförskap som finns, av att jag är gay, att jag är lesbisk, att jag ursprungligen kommer från ett annat land, att jag sitter i rullstol, att jag är en funktionshindrade, att jag har levt mest polygam, you name it. Alltså, jag inte går in i den normativa persiska kulturen, jag går inte i den normativa svenska kulturen, jag är mitt emellan. Alla de här som så tror människor om, för att jag samlar in mig i de där, så måste jag ha betydligt mer PK. För då vet jag hur det känns att vara lesbisk, funktionshindrad och etc. etc. Men det är inte så. Oftast är det för mig har blivit lite provoceringsprocess. När jag har fått så mycket skit så vill jag också ge tillbaka skit. Så det jämnar man ut. Vad vill vi ha? När ska vi ha det? När ska vi ha det? När? När? När, när, när? Vad seg den är idag. Jag har råkat ut för massor av olika sorters diskriminering. Det är alltifrån de här helt enkelt grupperna. Gayrörelsen, handikapprörelsen etc. Och bara man går ut en vanlig typ fredagkväll med sina vänner ut och ska ta, ja, ska äta något gott helt enkelt. Allt ifrån att människor börjar fråga när man har tagit några glas typ varför man sitter i rullstol. Tills att man kommer inte in i någon biosalong. Eller att det är slut med biljetter på grund av att det är få rullstolsplatser. Till att man räknas inte som seriös flata bara för att man är funktionsnedsatt. Till ifrån att man hörs inte i samma... Alltså landsmannen ser inte och vill inte förstå fortfarande i den demokratiska landet som vi befinner oss i Sverige och fria. Att homosexuella har rätt att leva, att man måste respektera både det ena och det andra. Jag önskar att man säger, det här är min partner oavsett kön. Men tyvärr så är det inte. I dagens läge är det att man måste verkligen komma ut. Man måste säga, jag är HBT. Jag attraheras av en människa. Jag har sex med ett kön. Jag, alltså det är ju, det måste komma ut och det måste verkligen så här utvecklas och det måste sitta, alltså man måste sitta i som ett möte och ja, egentligen så tycker jag att det är lite slär, alltså har du kommit ut? Jag kommer ut nästan varje dag. Vi vill ha hårda tag, en antidiskrimineringslag. När ska det ha det? När ska det ha det? När, när, när? Jag började jobba som personlig assistent hos Sahar. Som vilka arbetskollegor som helst så kom vi nära varann. Sahar som är lite mer konkret på vissa saker. Hon och jag, eller hon bestämde att vi skulle prata och så pratade vi om hur vi ska ha det i vår relation. Ska vi vara ihop? Ska vi bli ihop? Ska vi inte bli ihop? Det är kärlek och känslor och allting. Och sen så tyckte jag att vi inte ska bli ihop för att jag var inte, eller jag vet inte, jag ville ha Sahar i mitt liv. Fast inte säga att vi är ihop. Jag var inte där. Jag var inte, jag ville inte ha ett förhållande så här.
För alla mina erfarenheter innan hade varit att man hänger med folk och sen så är man ihop och precis när man är ihop då slutar det. Största drömmen skulle bli uppfylld. Men alltså så här, om någon skulle bara ge dig ett paket, vad vill du ha det? Parfym. När man sitter i rullstol, då handlar det om jättemycket kommunikation. Att kommunicera med olika människor. För att du ska höras. Och en period har man energi för det. Att jag kunde lägga och kommunicera. Men jag börjar bli jävligt less på. Och det tycker jag är nästan besvärligaste. Att fortfarande finns långdragna processer. Att du ska nå målet. Vad det nu handlar om. Det handlar om en tillgänglig plats. Eller kommunicera med assistent. Och vad det nu är. Så det är ganska besvärligt. Resenärer som ska åka vidare mot T-centralen rekommenderas att byta till den gröna linjen vid Fridhemsplan. Vi har börjat att helt enkelt se att det går tillbaka. Den självständiga rörelsen som jag jobbade med för kanske 4-5 år sedan. Så det är besviken. Att vad tog den här rörelsen vägen? Vi var på väg att synliggöra oss på ett helt annat sätt. Och sen har vi fastnat. Och sen har det inte hänt så mycket. Jag tycker inte det har... Inom media har hänt lite grejer om jag ska säga det. Men annars till exempel om det är ett skärning inom personlig assistent. Det är katastrofalt. Att vi fortfarande läser så mycket. Men det händer inte så mycket. Tack. Ja, men där ska vi gå. Just det. Det bästa som har hänt mig under senaste åren, då, senaste 7-8 åren, det är att jag har hittat min kärlek, min kvinna, som jag är gift med. Men det har inte varit en lätt kamp heller. Det har varit väldigt kämpigt. Och det är fortfarande en kamp. Men jag njuter av det. För att det känns som att mitt liv och kärlek är verkligen en stor tjock kapitel. Som äger jävligt mycket. Men jag är stolt ändå för att jag har varit väldigt oseriös, äckel, polygam. Så har jag blivit en toffel, monogam som dör för kärleken. Det är en kamp i sig. Och höra alla möjliga fördomar dag och natt. Det är också en kamp, såklart. Första maj-tåget, det är Sahars tradition. Jag har alltid varit där varje år nästan. Det är väldigt viktigt. Jag tycker det är, för vissa människor handlar om den gamla synen på första maj. Arbetarklass, etc. För mig handlar om första maj. Klassskillnader kan ha olika ansikten. Så att det är inte bara arbetarklass som blir förtryckt. Jag kommer inte från en arbetarklass så. Men jag har blivit förtryckt för den jag är. Så därför jag går med på den, för att jag tycker att till och med på första maj finns det, ska finnas bredare budskap. Energi är med. Gör lite bredare den här, att det inte bara är en vänsterrörelse som vill ha första maj kvar. Det är alla möjliga, av olika anledning. När, när, när! Nu! Vad ska vi göra? Krossa sexismen! Vad ska vi göra? Krossa sexismen!
var där och skrek lite slagord, för jag tycker om att när vi går, när jag går på demonstration eller är på manifestation, att man ska skrika sina budskaper. Man ska inte bara gå dit och prata om sina kanelbullar hemma. Så jag skulle vilja skolan och arbeta åt alla. Alla ska vara lyckliga. Alla ska vara glada i alla fall. Lycklig vet jag inte, men glada. Alla ska vara delaktiga. Delaktiga i vad? Delaktiga att kunna påverka sina vardagar. Helt enkelt. Det är det som är jävligt viktigt, tycker jag. Att ta bort den här maktstrukturen, att någon annan alltid ska bestämma och dona åt mig. Att jag kan aldrig påverka det själv. Är du gammal eller? Jag är 33. Lika det... gammal som jag, Gisa. Ja, det får du avgöra om det är gammalt eller ont. Vi ser att det är ung, eller hur? Ja, alltid, alltid. 33 gammal ungt. Det händer ibland att folk kommer fram och frågar konstiga frågor, allt ifrån varför jag sitter i rullstol eller ja, vad som har hänt till exempel. Allt det där. Men det har blivit betydligt mindre. Men bland äldre är det ganska vanligt fortfarande att äldre kommer och frågar saker. Så att ungdomar eller mina ålder, de har slutat. Det är liksom, det är klart de glor och de fortfarande är rädda. De här med bilden och fördomar att hur ska jag komma och kontakt? Liksom. Och ibland man kan uttrycka sig väldigt fel i språket och sådär. Man säger, men typ, fan jag känner mig CP. Och bara sånt där, och man bara sitter och man bara, för fan vad dåligt. Och sen kan man rätta till sådana grejer här. Men äldre brukar undra väldigt mycket. Vid affärer och banken och allt möjligt. Hej lilla gumman, behöver er. Det finns kvar, tyvärr. Ja, det här är ett assistansanordnare är ju vi. Så vi ser till att personlig assistans för de som är beviljade det, att det fungerar. Så vi är arbetsgivare och ja, ser till att de får den servicen. Kunderna får den servicen. Då är Sahara och hjälper till i marknadsföring. Gör mycket på hemsidan, Facebook. Ska jobba med och få ut oss lite så att vi syns. Vi vill gärna kunna liksom visa att här är vi och vad vi står för. Jag skickar mejl. Jag kontaktar olika typ företag eller organisationer om de vill vara med och samarbeta för hösten. Komma på lite idéer hur man ska lägga fram höstens planering och slåss med en segt hemsida. Det är inte så här kallt atmosfär, vilket som jag har lite fördomar att på sånt där bolag, men alla jobbar med sina datorer och skriver. Så det här gäller att man, det är få människor och som man jobbar med, det gillar jag. Så då blir det liksom lite konstigt så här, men typ ändå är det lite, men det har inte med storleken att göra. Det funkar bra. Emma, jag har bytt adress, jag hittar en ny adress. Den andra finns inte i den listan. Okay. Jag skrev från pappret. Konstigt. Alltså verkligen ingenting, typ bara förnamnet, men det finns flera med samma förnamn. Men, ja, men låt den vara bara. Men lägg den bara, lägg den åt sidan med fallet. Okej. Okay. Du ska ju bara få den. Men ska jag komma imorgon också, eller? Vi kommer i alla fall en dag till den här veckan så att vi hinner liksom prata och avsluta lite inför sommaren och inför augusti också. Eller hur? Okej, okay, är det hela dagen? Nej, kundlunch ska vi se. Det är jättesvårt att få jobb. Och ändå jag har pluggat, men jag kan inte få vilken jobb som jag har velat ha. Det är jättediskriminering, det är stor diskriminering. Det som jag ville från början att vara, prata, jobba på en ungdomsmottagning. Det har varit en av mina stora, prata om sex och relation med ungdomar. Och det har jag känt liksom, jag har utbildning för det och jag har den lusten och ambitionen för att kunna jobba med sånt.
Marys mamma fick veta från Facebook att vi är tillsammans. Det är helt otroligt. Efter 6 år. Sahar sa till mig att jag skulle ringa till min mamma och så här kolla och prata lite som vanligt. Och så ringde jag morsan och hon bara, jag såg bilderna, det var jättefina. Jag trodde ni spelade någon film. Vi spelar film. Ja, du hade ring på dig. Aha, ring. Nej, men vadå? Och så sitter jag och så har så här nära varandra och lite så här flörtiga. Så hon ville verkligen säga så här, jag har sett allting, jag vet allt. Jag har inte sagt rakt ut att jag är gift med Sahar, men det här är mitt liv och jag bestämmer och allting. Så efter att samtalet var slut så tyckte jag att det var ändå skönt. Att jag kanske inte, alltså nu vet hon det, jag behöver inte gå runt och ljuga massa skit och hitta på massa grejer. Man ville ha mer planering när vi gifte oss, men det blev inte så. Det blev ganska hastigt. Så vi gjorde allt själva. Och vi hade inte en enda hjälp. Men de som var bjudna var de som för det mesta har varit väldigt stor stöd i olika process av vår relation mellan mig och Mariam och har respekterat oss. Så vissa av dem kunde inte komma. Och vissa av dem var väldigt gnälliga, så här, att de fick inbjudan väldigt sent och blablabla. Och vissa av dem som sa, exempelvis familj, att nej tack, det är bra. Den dagen är väldigt, det var inte så här symbolik för vår kamp. Självklart var mycket kärlek och mycket glädje. Men ändå var mycket, jag känner, när jag tänker på den dagen så var det mycket politisk också. Så att vi fann varandra så. Vad ska du göra? Jag ska visa. Här är ju de nålarna och så laddar man med den här. Den här inne. Och så skruvar man. Jag ska ha 250. Typ så. Och sen så kör man i vid naven. Pjong! Och så kör man ganska så här. Nu finns det inte laddning. Då går jag inte så här in. Om man vill ha barn i ett förhållande. Så är det båda två som måste ha viljan. Sahar har alltid haft tanken att skaffa barn i hela sitt liv. När hon var liten så tänkte hon, jag vill ha barn. Medans jag tänkte, jag ska aldrig gifta mig och jag ska aldrig ha familj. Jag ska aldrig skaffa barn. Jag ska leva bara själv och du vet sånt där. Och det kan ha att göra med min bakgrund, jag vet inte. Men någonstans så vänder det. Problemet med de här är att de påverkar kroppen på ett sätt som man får så här, graviditetssymptom. Och det är det som blev också sen efter väldigt ett problem. För vi gick runt och trodde att jag var gravid. Du hade ont i bröstet. Du blev sugen lite på speciella maträtter. Då trodde vi, oj nu är det på G. Mm. Så här. Vilket som det var bara hormoner som gjorde till. Vi stod i kö på Skyddingens sjukhus i ett år ungefär. Och sen så var vi där och träffade dels en kurator. Sen så träffade vi en läkare, barnmorska. Deras förslag var att vi skulle börja med äggrörsbefruktning, så kallad IVF. Där man stimulerar ägg och genom en liten ingrepp tar ut ägg. I labb blandar man med spermier, det blir embryo och då får man tillbaka i kroppen. Mm, spännande. Ja. Jag är jättetaggad. Bra. Till det så får man massa hormoner. Och min kropp och medicin generellt går inte riktigt ihop. Så det försökte vi i alla fall en gång.
Det blev ingenting. Så försökte vi en annan gång. Och då fick jag extra hormoner. Men det hände ingenting i princip. Det var ju vanliga processen för kroppen som producerar ägg. Och då avbröt det mitten. Och sen så fick vi någon slags... vi fick inseminera fast jag hade fått hormonbehandling. Och där blev ingenting heller. The whisper of birds, of wings, stroked in the gables. Jag tror att det kommer funka. Men bara för att du inte ger oss. Jag bara, nej, du tycker inte. Nej, okej. Okay. Det är det oftast de vill höra. Nu tycker de att den gav inte samma resultat som de hade förväntat, då vill de avbryta för det är kostsam för dem. Det är det som också. När man flyttar, när man öppnar där, så kommer man hojta till där. Ja. När vi närmar oss dit så blir det lättare. Förstår du? För här öppnar de, vill de helst inte, men förstår. För nu har de ordning här. Så de vill inte förstöra. Pride i alla fall har blivit mer, har fått stabilitet i sig och har fått mycket plats helt enkelt. Alltså när man vet nästan vem som helst när det är Pride-festival ungefär, man vet, i Stockholm och vad det handlar om och sådär. Jag blir så glad att det blir fler som vill fixa Pride, en sån festival av både nöje och politik. Om 5 år, förhoppningsvis har jag ett bra karriär som jag vill verkligen hålla mig fast vid om 5 år. Sen har jag flyttat från den lägenheten som vi bor. Och förhoppningsvis har jag bara typ ett biologiskt barn. Gärna fler, men ett biologiskt, det är ett stort krav. Och har rest till Jamaica. För det har jag bestämt för länge sedan innan jag skulle vara 40. Att jag har varit i Jamaica. Jag tror vi stannar där, jag ska inte måla upp så då får jag ångest. Jag var 5 år.